Lucia firas traditionellt varje år den 13 december. Hon kommer i vintermörkret och sprider ljus och värme. Och självklart också för att bjuda på fika. Vi vill ta reda på mer om traditionen och har därför tagit oss en pratstund med pastorn Samuel Klintfeldt som ska hjälpa oss att ta reda på vart Lucia egentligen kommer ifrån. Om man tittar på traditionen så är det en helgonberättelse från Sicilien, Syrakusa i Italien på 300-talet som Lucia skulle ha funnits då och gjort goda gärningar. Och det är därifrån den traditionen kommer. Vi begav oss till Ekerö centrum för att se vad ekeröborna vet om Lucia. Det kommer ifrån Italien, om det är Sicilien tror jag. Jag tror det. Jag är inte säker. Det var väl typ någon tjej som hette Lucia. Som var typ... Blev inte hon typ misshandlad? Och sen så ville man så här... Det var någon gubbe som ville ha hennes ögon. Nej, jag vet inte. Det var typ så här att... Det var någonting om att... Typ det var någon tjej som typ var blond och så sprang hon typ igenom någon. Och så blev kallad... Vad hette hon Lucia? Lucia är alltså från början ett helgon från den italienska staden Syrakusa som dog martyrdöden på 300-talet. Lucia-traditionen som vi firar idag är egentligen ett ihopkok av olika traditioner där både gammal svensk folktro och religion spelar in. Själva ordet Lucia kommer från latinets lux som betyder ljus. Lucian kommer alltså med ljus under årets mörkaste tid. Och vad tycker du är det bästa med Lucia? Det bästa med Lucia, ja men jag tror ändå det är ändå en ljushögtid och det är ju ett gott budskap om att i mörkret så kommer ett ljus. Så det budskapet är ju väldigt ju ett kristet budskap i grunden och det är en god och varm högtid i en mörk tid på året.